Ja, 2011 så firar alltså Tammerforsdagen sitt 30-årsjubileum. Förorten, som numera räknas till stadens centrum, har ofta beskrivits som en egen liten stad i stad. I början var ju Kvarnbyn vid Tammerfors fallet med allt fler industrier. Så expanderades det och invånarantalet i nybyggda hyreshus och villor ökade allt mer. Så också medborgarnas service med post och system, bibliotek och kyrka. Somligt har försvunnit, matbutikerna har reducerats, på andra sidan har ICA vuxit och skyndar sig nu att leva upp till sin egen tv-plan. Själv tillverkade jag en lokal variant för TV Linköping, där till och med Ingvar Oldsberg ställde upp och fick lite älgkött för Sverige. I den 5 kvadratmeter stora gallerian utanför spelbutiken så körde jag också lokal-tv-programmet Tammerfors Television Nonstop med olika grannskapsreportage och reklam dessemellan. Får jag visa någon gång? De personliga småbutikerna har ju levt kvar genom åren. Branscherna har visserligen växlat, men sällan står butiksfönstren tomma någon längre tid. Och långt tidigare än Ågatan faktiskt så blev ju nya Tammerfors Esplanaden, som jag gärna vill kalla den efter den fina trädalén som kom till för några år sedan, så blev Tammerfors Esplanaden restauranggata med allehanda matställen från mjölkbar via lunchrestauranger och kvarterskrogar. Ja, och så sista veckan i september så har Tammerforsdagen lockat publiken med skiftande aktiviteter genom året. Återkommande har varit paraden med Veteplåster ungdomsorkester ner till Tammerforsfallet, som för några timmar får visa sig från sina bästa forsande sidor. Tammerforsesplanaden som sagt har då också förvandlats till en marknadsgata med artisterier. Med butikserbjudanden med allt från potäter till raggsockor. Och så sidoevenemangen med konsert i kyrkan. I år lär det vara en jazzvariant till minne av Tammerforspojkarna och musikanterna Carling, Fromholtz och Hofsten på lördag klockan 15. Ja, det blir nya överraskningar årligen, så ta en av Östgötatrafikens rundtursbussar 18 eller 19. Se hela stan och hamna sen i idyllen Tammerfors. Skämt åsido, gå hellre en promenad längs Stångåpromenaden. Jag visar villan varje timme, filmer och biografer. Det kan ni också dyka förbi. Jag ska visa några bilder från 2005 då platsen utanför den nya vårdcentralen blev scen för olika uppträdanden. Nytt för det året så var en mannekänguppvisning av och för folk och fä. Och konferensieren kändes igen. Varsågod. Och sådär, nu har de väl blivit lite stel i lederna som vi har fått sluta med den här aktiviteten som invigd. Det kommer att komma inte mindre än 12 stycken ekipage som vi kan titta varligt uppifrån. De kommer att gå ner och göra ett litet varv och sen kommer de att ta sig upp på scen. Håret, det har Salong Marie gjort och make-upen har Carina på Carina. Pojke, påpekas här. Det är väl viktigt att säga eftersom jag själv har kvinnliga hundar. Ja, jag tycker kanske att Rallys... Ja, så där är Rally. Får du titta på publiken också? Curry med sig! Och så tittar vi på Anita och då såg vi att hon har kläder från Tammerfors manufaktur. Håret, man vill kanske inte säga, men det är färgat och klippt hos Salong Marie och Carina Cosmetica sminkat. Curry då? Vad har han på sig? Ja, han har ett flistäcke från Dog Design. Tycker han ser. Gunhild och Börje, de är klädda i kläder från Tammerfors manufaktur. Gunhilds makeup, den har Carina på Carina Cosmetic gjort. Det är riktigt va? Och Vilma då, vad har hon på sig?
Jo, hon har ett täcke från Dog Design. Och då ska man veta att det där täcket, det är också vattentåligt. Om nu vedreserad. Ja, det var ett fint ekipage. Då var det dags för nummer 4 att träda fram. Och det är Anders med en Griffon Nivene. Jag tror att det uttalas så. Nivene Bianca. Och Anders, han är ordentligt välklädd här. Han har kläder från AD Workshop. Håret, det har han fixat från Salong Marie. Det ser man i och för sig inte mycket av. Och Bianca, vad har hon på sig då? Ja, det är trafik. Då ska vi se om Griffon och Anders tar sig till ett extra varv bort åt den här hörnan också. Så att de syns ordentligt. Och som kommer med en engelsk springerspanier. Kommer upp här. Och Ronja då, vad har hon på sig? Jo, hon har en kultröja för den till dig. Tar ett litet varv här uppe på scenen så alla ser det. Så där ser hon ut. Ja, det var många, många människor hörde Ronja. Maries kläder, de är från Tannefors-Band. Ett gammalt polishjärta och klappa alldeles extra måste jag säga. Det är en FBI-tröja från Dog Design. Det är nästan som man känner sig tillbaka till de gamla jaktmarkerna när man uttrycker sig på det sättet. Det var polis jag indelade. Det är Anita Curry igen. Anita, hon har återigen på sig kläder från Tannefors manufaktur. Och Curry, han har varit och bytt om och har ett vattentåligt täcke från Dog Design. Och de verkar nästan lite spralliga bägge två tycker jag. Och det vet jag själv när man är ute med hund. Man blir lite ja, man får hjälpa till. Jag har en... Jag vet inte varför vi inför det ganska fånigt, men de tycker det där är vansinnigt roligt. Och du märker ju att även här så tycker Curry det är roligt upp. Oj, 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 oj. Och så ska det vara lite belöning. Det vet ni när man har hundar att sån här dressyr, det är aldrig att man är elak, utan det är bara att man... De tycker det är roligt. Den är väl fin. Jag ser det är en liten ficka på den till och med också. Ja, visst. Där kan man ju lägga lite mat till exempel, ja. Det är lite roligt med hundarna när ni ser de tycker om det här att visas upp och de får vara aktiva ju bättre brukare de. Så där ja. Kommer tillbaka igen. Fredrik, han har kläder från Tannefors manufaktur och Ronja då, hon har ett linne på sig från Dog Design, ett alldeles lite speciellt linne. Ja, det verkar som den hösten skulle jag vilja säga. Etix vart i farten igen. Tuva då? Ja, hon har ett täcke från Dog Design. Ni förstår av vad ni sett hittills att detta med tecken, det finns det väldigt många variationer av. Många variationer, men vi har också många klimattyper. De gör ett litet extra varv här också. Så var vi mogna för nummer 11 och då kommer Lena med Nikita. Och Nikita, det är en blandning mellan Chihuahua och Pappi. Och Karina på Karina Cosmetics har gjort make-upen. Och Nikita då? Hon har... Han kanske inte direkt möter ditt örat. Jag är så fascinerad av små hundar som har en stor. Och på det sättet. Och går från nummer 11 till nummer 12. Karinas Cosmetic har gjort make-upen. Brudbuketten, den är gjord av Tannefors blommor. Och Jamsan då? Ja, Jamsan har ett täcke från Dog Design. Träden fram, kära brudpar. Nu blev det jubel i salongen. Ja, nu känner man... Jag har ju ibland varit samma personer, men här kommer de alla upp som har uppträtt. Välkomna på scenen! Jakten eller vad det nu kan vara. Så att jag tycker vi ger alla de här nu församlade en riktigt rejäl applåd. Och ni ser ju också variationen vad gäller hundar. Så med det så tänkte jag tacka för det intresse ni har visat. Må hända är det en och annan som känner att det där att skaffa en hund med rätt utrustning, det är inte helt fel idé. Det kan man mycket veta. Och jättespännande att se alla dessa tänkbara variationer, inklusive alla dessa vackra mannekänger, vackert utrustade som vi har kunnat titta.
gör nu på det sättet när ni har förstått att titta att de kommer att kära ni en sån här sista walk som det heter. Så här kommer de allihopa. Går det bra för dig eller? Ja. Där hittar du något ja. Så där ja, nu är även bruden rörlig. Går det bra? Och det är brudens bästa väninna misstänker jag som ska förbereda sig för själva bröllopet och festen. Ja, jag menar det. Har ni sett hörni, nu får jag tack här och där var lite mat till de två hundarna hemma. Flinga och Toska så de kommer att bli överlyckliga när jag kommer tillbaka. Än en gång tack. Perhaps in books. Uh-oh.